Hejsan, dags för den första kemilabben och det här är årskurs 7. Vi ska precis börja med kemi och det är en lämplig laboration att börja med för den handlar om naturvetenskapligt arbetssätt, hur man jobbar naturvetenskapligt och den handlar om vattnet och vattnets kokpunkt och vatten har stor betydelse för oss och i kemi 7-boken som ni hittar Apple Books, den tar upp mycket om vatten och det här. Så första labben blir det här. Och jag kommer i filmen också visa er hur man för in sitt resultat och hur man ritar ett diagram i olika program. Men först ska vi titta på vad vi har för utrustning. Och vi har valt idag att använda en kokplatta eller värmeplatta. Man kan också använda brännare men eftersom det här är första labben med årskurs 7 så går vi lite varsamt fram och börjar med kokplattan. Vi har en bägare. Och ni ska alla ha samma bägare. Den här rymmer 250 ml och i den vill jag att ni häller upp vatten till 200 ml. Det är viktigt att det är samma mängd vatten i alla bägare för att vi ska kunna jämföra vår undersökning. För har ni olika mängd vatten så kommer tiden det tar att värma upp påverkas. Om man har mycket vatten tar det längre tid. Vi har en termometer. Vi har några olika sorters termometrar men det här är en sprittermometer och den har jag nu låtit hänga i vattnet en liten stund och det är viktigt också för att den ska läsa av vattnets temperatur just nu och den visar 20 grader i vattnet. Termometern hänger på vi har ett stativ och en hållare med en muff. Och när ni fäster termometern, tänk på att inte sätta den här klämman för graderingen på termometern för ni ska läsa av hela tiden vattnets temperatur och läs av tiden. Så på x-axeln kommer vi ha tiden och på y-axeln sen i diagrammet kommer vi visa vattnets temperatur. Jag kommer flytta den här lite närmare nu när vi har tittat på materialet för att lättare kunna läsa av termometern. Och nu när jag sätter igång värmeplattan så är det viktigt att jag startar också tiden exakt samtidigt så man kan med fördel vara två när man gör det här experimentet. Ska jag hitta timern här också. Så jag startar tiden nu och jag vrider upp temperaturen till max. Så att vi har den högsta effekten på värmeplattan och den blir ju lite röd där. Hoppas att det går att se graderingen. Jo, man ser. Nu är det 20 grader. Och efter 30 sekunder, jag skrev 20 grader först. Är temperaturen 21 grader. Här ser jag det från sig. 21 grader. Börja sakta värmas upp. Kan vi passa på att prata lite om just Celsius-skalan emellan här. Jag ska bara klocka av en minut också innan jag fortsätter. 48 sekunder, 50 sekunder. Och då, det kryper uppåt. Jag vet inte om ni ser det här, men nu är det nästan på 25. 24 grader där. Skriver jag det efter en minut. Jo! Celsius-skalan som används i större delen av världen är ju från Anders Celsius, en svensk kemist. Och den baserar sig på vattnets frys- och kokpunkt. Så när vattnet övergår från fast form, alltså is, till flytande så satte han den, från början satte han det faktiskt på 100 grader men nu är det 0 grader där. Och sen så har man delat upp skalan tills det övergår till ånga, tills vattnets kokpunkt när det ändrar fas från flytande till gas. Där har det gått igen och nu är det 30-29 grader. Kolla. Strax 2 minuter. Så är den uppbyggd, den skalan. Det finns också en skala som heter Kelvinskalan som jag är lite förtjust i. Den används mycket inom naturvetenskap och den baserar sig på den absoluta, det där var 2 minuter. 35 absoluta nollpunkten när atomerna står still för värme är liksom rörelse på molekyler och atomer och när de står helt still man har inte kommit ner till den punkten men det är ungefär minus 273
Därifrån, där börjar det på noll, så den har inga minusgrader. Men det har Celsius-skalan, för om man kommer under fryspunkten, då blir det ju minusgrader, då fryser det. 230, 42 grader. Sen finns det också en Fahrenheit-skala, och den tycker jag vi helst vi ska glömma. Lite jobbig, men det står i boken, tror jag, omvandlingarna mellan Fahrenheit också. Nästan allt 3 minuter. Nu har vi kommit upp i nästan 50 grader här strax. 49. Och det naturvetenskapliga är att vi klockar det här regelbundet. Vi mäter av noga. Och vi har samma intervall som vi mäter tiden mellan. Det går 30 sekunder, alltså en halv minut mellan varje mätpunkt. Det kan man också välja fritt. Man kan ta en minut mellan varje. Men jag tycker att det händer tillräckligt mycket. Nu är strax 3.30. Vi ska se. 3, där. 60 grader. Tycker det händer tillräckligt mycket för att man ska kunna mäta av. Nu kanske ni ser i vägen att det börjar hända lite grejer här. Och det kan vi ju prata om också. Det är ju intressant att se vad som pågår här inne. Det börjar först se ut som om vattnet rör sig. Och det beror ju på att det är olika temperatur. Och vatten har olika densitet vid olika temperatur. Nu är strax 4 minuter. Kommer bryta där. Hopp. Hon är 6,70. Och sen så ser ni att det bildas små bubblor också. Och det är inte luftbubblor, utan det är faktiskt vattenånga. Så att det är vatten i gasform redan under 100 grader. Och då säger man att vattnet avdunstar. Vatten kan avdunsta i lägre temperaturer, så det kan bli vattenånga. Annars så skulle vi aldrig få några... Alltså haven blir ju inte 100 grader varma, utan vatten avdunstar från 30-40 grader. Det kan vara 10. Jo, och det är avdunstning. Sen när man kommer till kokpunkt, då är det ju 100 grader verkligen. Och då går allt vatten över till, alltså vattnet omvandlas till gas. Så det ni kan klura på medan vi väntar lite är, kan vatten bli varmare än 100 grader? Om man drar upp temperaturen på en spis ännu mer. Kommer det bli varmare än 100 grader? Fundera på det en stund. 5 minuter där och 90 grader. Det är verkligen 10 graders ökningar mellan på 30 sekunder. Det är ordentligt, nu börjar ni se vatten. Vattenånga i sig är osynligt, men den kondenserar av luften här. Det är lite kallt, så då ser man det här. Små vattendropparna här. Som ånga. Den kryper upp mot 100. Nu har jag 97, 98. Där har det gått en halv. Nu verkar den plana ut lite. 100 grader. Nu är det 100 grader. Tiden är 5.40. Det bryter här vid 6 minuter. Där är 6 minuter. Och lite intressant med min termometer att den visar över 100, vilket den inte borde göra. Då är det viktigt att man kontrollerar att den inte nuddar glaset botten, så att den mäter temperaturen på plattan här, för det är mycket varmare än 100 grader. De är inte jättevälgjorda, de här termometrarna. Det här vissa problem, men den har stannat där uppe nu. Så den fortsätter inte upp till något mer. Nästa är 110 grader, så den här stannar på 105. 104 grader stannar den på. Vilket är underligt, för den borde inte bli varmare än 100 grader. Men så är det. Man kan göra om. Det här kan vara en felkälla då, så man kan testa flera termometrar, olika. Se om det är någon skillnad. När ni avslutar det här, när det har gått 6 minuter och det kokar på för fullt, så ta det lugnt med att ta bort materialet, för det är väldigt varmt, utan ni bara stänger av plattan. Sådär. Och så ska vi
föra in våra värden i en tabell och rita ett diagram. Så vi ska titta på det nu. Fortsätter vi, nu är vi inne på datorn och det här är labben vattnetskog.punkt. Ni kommer ju lämna in i Microsoft Teams och Teams kan tyvärr inte läsa filer som görs i iOS på er iPad. Men ni kan ändå jobba i Numbers, jag tycker att det är ett bra kalkylprogram. Jag ska visa Numbers och Excel kan vi också snabbt göra en tabell också. Och sen hur man ritar ett diagram. Så öppna Numbers och jag har startat ett nytt blad. Jag har redan fyllt i. Vi ska stora upp den här lite grann så att ni ser. 150, så. Ja, 200% kanske. Så jag har fyllt i tiden i minuter. Och temperaturen i grader Celsius. Och sen börjar jag vid tiden 0. Då var ju vattnets temperatur 20. Och så efter en halv minut 21 och så vidare. Så jag har fyllt på här. Och efter 6 minuter så planar det ut här. Strax över 100. Om ni nu vill rita ett, eller ni ska rita ett diagram på det här, då måste ni markera era värden i tabellen så här. Och sen går ni upp på diagram. Och då finns det en uppsjö av diagram att välja på. Och vad är det för diagram man ska använda när man vill se förändring över tid? Jo, linjediagram, och det har ni här. Så jag klickar på den och får upp ett linjediagram som ser ut så här. Här nere på x-axeln har vi tiden. Det kan ni lägga till om inte det står att det är tiden som ni har. Och här har ni temperaturen. Och den här graderingen är inte så bra. Den är svårläst. Däremot är det exakt samma avstånd mellan temperaturpunkterna. Och det är viktigt i ett diagram att det här är det mellan är det 0,5 på varje. Och här emellan är det 27,5 på varje. Men det är för stora hopp, tycker jag, för att kunna läsa av det här. Och då går ni på någonting som heter axel. Det kan se lite annorlunda ut på iPad, men vi kollar på axel. Och eftersom vi är på y-axeln så är det rätt. Det är den jag ska förändra. Och sen här kan ni då, nu står det 4 hopp. Den har alltså 27, 55 och så vidare. Om jag klickar så kommer det förändras. Ser ni nu? Nu är det hela grader, vilket jag också tycker är bra att ni använder hela grader Celsius. Men det är fortfarande för stora hopp. Nu är det 22 emellan varje. Den delar alltså upp 110 grader i 5 och då blir det 22. Här är inte bra alls med massa decimaler. Så ni graderar den till lämpligt. Den här skalan tycker jag är perfekt. Nu är det 11 grader emellan. Och då går det att läsa av. Man kan göra den ännu finare, men då går det att läsa av här efter 5,5 minut så är det 98 grader ungefär. Så den här är lagom. Vill ni använda den här i er labbrapport som ni skriver i Word när ni lämnar in den i Teams, så tar ni en screenshot på den här. På ert, eller inte på den här utan på ert diagram utifrån era värden. Och klistrar in den i Word. Så fungerar det. Annars så får vi gå till Excel. För det tror jag synkar med Word. Eller det ska göra det. Så jag öppnar den. Och här har jag inte fyllt i. Så ja, vi gör det. Vi gör det ordentligt. Tid i minuter. Och sen har vi temp. Grader Celsius. Och vi står upp i diagrammet så ni ser vad jag överhuvudtaget skriver. Så här. Så, okej, vi hade 0, vi hade 0,5 minuter som vi skulle läsa minuter, vi hade 1, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5, 4. Det kan bli så att jag snabbspolar det här i filmen sen så vi slipper följa hela. Det gick till 6 minuter, sen har vi temperaturen, det var 20. Använd bara siffror i diagrammet, att det är grader skriver ni här uppe, men i diagrammet använd bara siffror. 24, 29, och hyfsat fort 35, 42, 49. Medan jag fyller i så kan ni fundera, ni ser att det är ganska, i början går det ganska långsamt här, små hopp för att sen öka. Och fundera på vad det kan bero på. Ledtråd där, vi har vattnets värmekapacitet också. Man kan ha med, här är de här 10 graders intervallen på 30 sekunder. Och sen planar det ut. Och sen ett felaktigt värde på slutet. Markerar jag. Sen går jag på, det finns ju diagram på infoga. Och här finns olika, men jag tycker det smartaste jag rekommenderar diagram, för då kommer ni få upp. Och sådana här diagram, stapeldiagram, är ingen höjdare.
Här finns ett bra linjediagram, här finns ett annat cirkeldiagram, glöm, utan vi tar den här som har mätpunkterna inne. Och då ser ni, här har vi temperaturskalan på y-axeln, här har vi tiden i minuter. Och så ser ni den här fina övergången, det tog lite tid i början, sen gick det snabbare och sen planade ut temperaturökningen. Och i dessa tider så är ju många elever som är frestade att använda AI. AI är jättebra på många sätt och vis, men faktiskt så tycker jag det är lite sämre på just naturvetenskap. Så jag har gjort en förfrågan i ChatGPT här. Jag har gått in i ChatGPT och skrivit rita ett diagram där vattnet värms upp från, ja det var en annan undersökning, då var det 16 grader, men vi hade 20 grader. Från 16 grader till kokpunkten. Och tidsskalan är 0,5 minuter och den ritar här en rät linje. Tjoff! Är det här fel då? Nej, egentligen inte, men det visar ju inte våran undersökning. Och syftet med labben är ju att ni ska visa ert resultat och analysera utifrån ert resultat. Ni ser inte de här små förändringarna som ni ser om ni gör ett eget diagram. Att det tar längre tid i början innan det blir varmt. Och sen går det fort och sen planar det ut här uppe. Och orsaken till det är ju då att när vattnet övergår till ånga så går det mycket energi, att det blir gas. Och då den stiger liksom inte mer, den övergår här till gasform. Och sen när allt är gas så kan temperaturen öka hur mycket som helst i vattenånga. Så det framgår liksom inte av chatten. Så var lite restriktiva när ni använder den. Som hjälpmedel bra, men ni måste kunna tolka resultatet också. Den här kan ni nu bara klippa in i Word tror jag. Det behöver ni inte göra någon skärmdump av, så har ni det resultatet. Och så vill jag att er slutsats, att ni diskuterar utifrån era resultat. Ert resultat, vad som hände, om det fanns några felkällor. Till exempel, jag gjorde den här labben alldeles nyligen och då hann jag inte med en mätpunkt. Då blir det ett hål här i diagrammet, vilket är inte så bra. Då kan man behöva göra om den. Den här steg över 100 grader, kan kokande vatten bli mer än 100 grader? Kanske inte, vad kan det bero på? Och så vidare. Jag vill också att ni i rapporten skiljer, att ni tar upp det här med vad är kokpunkt och vad är avdunstning egentligen. För det är lite annorlunda sätt att resonera. Ja, jag hoppas att den här var till någon hjälp, videon. Och att det går bra på er första labb och första labbrapport, årskurs 7.